Som sa till en svensk att vi brukar sända våra gamla tuggummin till Sverige för att bli omgjorda till kondomer. Och då sa svensken med ett smile på munnen: ja, men vi skickar våra gamla kondomer för att bli omgjorda till tuggummin i Norge. Tänk på det när du tuggar tuggummin nästa gång. Okej. Okej. Bra start, inte sant? Ja, det är sant. Men hur kan han vara så jävla snabb där nere? Nej, jag är snabbare. Hej Sandra. Hallå? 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 Connection lost? Du försvann du. Ja. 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 Nej, jag hade ett vapen. Ja, men Twitch TV. Men jag försvann den här. Mid. Nej, det var inte alls, han var ju lången för fan. Han var mid. Han är mid, han var lång. Okej, ready? Ja, kör vart. Still close. Case opening is starting. Starting. Blå. Oj, här kommer de. Vad är väg? Och så lägger jag mig av en. Nu. Fjorton sex på utspänning, vad dålig. Hello my friend. Hello. You're not my friend, you're my brother my friend. Shut up. Shut up, Kavi. I am Iron Man.
Hvis han jo det er det da. Yeah, bullshit. Oh, my own man. Very nice. Stop it! It's a good big iron. I am Iron Man! It's not go for it, go for it. If you have 5 minutes, then it's fine. 4:30. Thank you. Come on now. Butt plugs? Nah. Ja, bøtt flyks. Nei, ikke så bra. Faen, jeg tror det er noe invoit. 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 Slut da. Det er så dårlig. Kan han dø, eller? Au, jeg døde. Ok, jeg tror det blir blå trade-up. Mest sannsynlig. Amen. Jeg liker den wrathen der, altså. Open up top left for me. Buy net top left, please. Open some no more cases. Can I get the Glock Braves? Can I get it? Men jeg vil ikke ha det. Faen, hva skal du lukke her på? It's so shit. Can't see it's pink, motherfucker. Can I get it? Can I get pink? Can I get okay, it? Okay, let's rush B. I'll give you a keys. Where? Nice. Nu. Hey. Yeah. Det var ikke verst. Din. Din. Nei, men ingen gjør det. Ja. Ja, men... Hvor lang tid?
Det er ikke så farlig. Har vi hvor lang tid er det igjen? 18 sekunder? Ja, 18 sekunder. 6 sekunder, 5, 4, 3, 1, yes! 3, siste. Du vet at du kan speed up, men vet du. Ja, men går det an i lobby, da? Ja. Bare stenge ut allting. Men B skulle jeg også gjøre.